Uppgift nummer 7. Parallelogrammen är likformiga. Hur lång är sidan A? Ska ni titta där. Det bästa att ni ska... Likformiga betyder att de har samma vinklar. Okej, okay. Så den här sidan är... Den här vinkeln är samma vinkel som den där. Om man säger så. Och den här vinkeln är samma vinkel som den där. Men sidan kan vara olika, men vinklarna de är lika. Så de är likformiga betyder det. Okay? Om man tittar på korta sidan här, ser du 6 är det, så. Och långa sidan är det 12. Och här i den lilla figuren då, ser du att långsidan blev 4. Vad gjorde de? Ja, gjorde. De dividerade med 3. Så blir det 4. Det betyder att den korta sidan måste vi göra också. 6 dividerar med 3. Det blir 2. Så det här är 2 decimeter.